Det är klart att Hrivík saknas, inte minst i den här spelformen. Här kommer då Kemper igenom. Kemper i mål! Väntar på en passning för att gå på skott. Spelar Gustafsson. Juvonen var skymd, men undan från Leksand. Inte ut ur zon då. Gustafsson håller kvar. Klasen går på skott. I mål! Ja, kanonträff från Linus Klasen. Och kvitterat 1-1. Berglund är bakom mål. Olausson till Fabricius som är ensam. Fabricius. Och så räddar Juvonen. Sandell. Så skottet utsida stolpe. Bra träff från Lundqvist. Slutminut av den första perioden när Gustafsson går omkull. Får inte någon utvisning med sig. Zachrisson gör istället målet. Och ser till att Leksand återtar ledningen. Slarvar Luleå vid blå. Kan bli på mot ett läge för Leksand. Forsberg över till Karlsson i mål! Emanuelsson. Sandell laddar för skott. Han håller inne skottet. Kommer här istället och då är det mål! Luleå reducerar. Ansatt av Luleå-försvaret. Så en farlig studs som Pajanen nästan kan utnyttja. Här är Berg med skottet. Wallstedt räddar. Returen räddar han också. Brännström har Gustafsson uppe vid blå. Gustafsson skjuter mot mål. Juvonen räddar. Returen då. Här är Brännström. Juvonen räddar igen. Här är Sondell uppe vid blå. Skjuter rakt på Leksands spelare. Då kan det bli friläge för Oskar Lang. Oskar Lang gör mål! Fabricius. Lausson. Bra spelat till Gustafsson. Och så är det reducerat direkt. Erik Gustafsson. Pucken kvar i anfallszon. Berglund lyfter mot mål. Göransson som spelar undan. Får undan pucken också. Då är målet öppet. Leksand kan avgöra. Spelad för Forsberg. Och vad kyligt! Och då är det Knutsson som får sätta dit den. Oj, vad kyligt man gör det. Precis när Luleå plockar ut målvakten. Olander. Ja, rakt i gapet på Leksands spelare som skjuter utanför. Men det är öppet mål för Forsberg.